Nu har emellertid chefsåklagare Helin ändrat sin inställning till Jovan Rice. Det har ju sedermera framkommit omständigheter som gör att som misstänkliggör Rice, som misstänkliggör det jag kallade för hans professionella integritet. Vad är det som man i så fall, utifrån det du säger nu, kan sätta frågetecken för? Ja, det är om han icke kan ha omedvetet ha påverkats av andra omständigheter, ska vi säga, de rent professionella. Och i vilken riktning skulle han då påverka? I en riktning som är oförmånlig för de tilltalade, den tilltalade. Ur rättssäkerhetssynpunkt, vad betyder det här för de åtalade? Det var inte bra. Det är ju naturligtvis uppdragsgivarens sak att avgöra vem som ska vara sakkunnig. Och det var alltså i det fallet åklagaren. Och jag vet att Valverius, som var chef för rättssäkerhetsstationen i Stockholm, hade ju skrivit till polisen och föreslagit att man skulle inkalla en utländsk rättsmedicinare. Eftersom det förelåg alltså här ett personligt förhållande de båda emellan. Hade inte det varit bäst att göra det på det sättet? Ja, det är självklart. Jag har tillfrågats många gånger, även från utländska kollegor, hur det var möjligt att Reis som forskningshandledare kunde fortsätta med den här bedömningen. Länge såg det ut som om kammarrättens dom skulle bli en slutpunkt i det dramatiska styckmordsmålet. Men i januari 1999 publiceras en bok, Döden är en man. Författaren, journalisten Per Lindeberg, ifrågasätter nu så gott som allt i det här målet. Polisarbetet, experterna, åklagaren, domstolarna och inte minst massmediernas roll. Och en gång hamnar barnets berättelse, så som den hade återgivits av Katarina, i fokus. De polismän på våldsroten som pratade med henne på hösten 1985, som fick de första kontakterna med henne, de visste inte vad de skulle tro. De såg till att den här utredningen kom till stånd. Och det är klart att när den då leder fram till att det finns en barnpsykiatriker, en barnpsykolog som anser att det kan finnas någonting i det här, så har polisen all anledning att gå vidare. Men jag tror också att man ska säga det att de här två polismännen då som initialt hade den kontakten, de kände en växande tveksamhet allt eftersom. När de kopplades bort från utredningen, då kom andra krafter till. De krafterna kände inte till förhistorien, de hade bara det här sakkunnigutlåtandet och en allmän önskan att försöka föra det här projektet i hamn. Så därmed hade man så att säga kommit över en trovärdighetströskel. Men vad har du med det du vet idag? Vad känner du för tveksamheter inför barnets mammans utsago? Ja, jag känner mig lite ytterligare skepsis emot det. Men det kan ju bero på att jag är påverkad av boken. Helt omedvetet, det kan jag inte heller utesluta. Och som sagt, det är så förfärligt lätt att vara efterklok. Men det fanns... Du har uppdagat saker som du inte visste då. Ja. Under din tid om hur barnets vittnesmål hade kommit fram. Och så. Ja, jag trodde att vi hade fått en korrekt redogörelse för just detta. För vad barnet hade sagt. Men det var vi ju medvetna om att det här är inte direkta uppgifter från barnet. Det här är barnet som uppgifter som sådana de är förmedlade utav mamman. Och det fanns ju liksom inga bandinspelningar utav något större värde när man kunde lyssna på den här barnets uppgifter till mamman och liknande. Utan vi var väl helt enkelt tvungna att lita på att mamman talade sanning helt enkelt. Du, en sak som jag vill veta. Ja. Drömmar den sån här? Eller är den tyst? Vilket är den? Tyst. Är den tyst? Den drömmar inte lite? Jo. Vilket var det nu? Vadå? Är den tyst eller är den drömmer? Lite drömmer. Är den det? Det finns alla anledning att ifrågasätta de här barnpsykologernas ursprungliga bedömning.
Och det var väl med de här experterna, om vi ska kalla dem för, som med den rättsmedicinska expertisen, man får förutsätta att de har en professionell integritet.